saker. Och jag kan säga så här att just nu så leder de sminkade herrarna i pluralet där också. Kids leder över Alice Cooper med 56% i denna rockduell. Och det är du som är med och påverkar då själva resultatet här. Det är för annars. Jaha, nej, tillbaka. Ja, det är sådana procentuella grafer då som du kan gå in och titta på rockklassiker.se där du också går in och röstar för övrigt. Det är jättespännande när man sitter där och tittar så endast vet man då liksom om man har gått in och röstat. Så sticker den ena stapeln iväg åt ena eller andra leder Kiss med 56%. Du